Shoo, mic check, 1, 2, 1, 2, Kinem, tu! Serdar plus Leon är lika med Kine M. Homer M finns ner, vem är vem? Ja, det vi har många namn. Agotade production är vår stam. Pam! Kanske musiken, den suger hårt. Men skit i det du, för problemet är vårt. Kine M representerar, sköna beats attackerar. Folk som lyssnar fungerar, analyserar, tänker extra noga. De här snubbarna, är de verkligen kloka? Det finns många frågor som bankar på Statoil, tankar. Woffish, shoo, vad händer kompis? Dam, digga style. Vi odlar lök i vardagsrum, basen går pam. Våran sköna stylish, dam, digga. Jag är ung och dum, kliar min pung, haha. Dam, digga style. Vi odlar lök i vardagsrum, basen går pam. Våran sköna stylish, dam, digga. Jag är ung och dum, kliar min pung, haha. Hur mycket har du druckit? Jag har druckit 1, 2, 3. Ge mig mer! Jag är paff, helt jävla borta. Fattar inget av er som snackar ifrån softa. Akta idiot, nu får det räcka.